Idag är det äntligen dags för oss att presentera en nyhet, ett samarbete, Sara Bäckmo plus Nelson Garden, som vi har filat och finulat på här sedan förra sommaren. Ulf Fransson, Nelson Garden, vad är det vi har hittat på? Ja, med Saras hjälp så har vi tagit fram ett frösortiment som fungerar att odla så hela året. Odla året om alltså. Alltså det här är så himla mäktigt, men med liksom det som finns runt omkring oss, bakom oss och sådär i Skillnadens trädgård, så har vi alltså tagit fram ett frösortiment då med sorter som är specifikt utvalda för att kunna odlas under en riktigt kärv period på året. Alltså en viss slags vinterodling kan man säga, eller? Absolut. Jag tycker att det är lite roligt i sammanhanget då, att tänka lite så här, men lite större än Sverige. Hur unikt är det här sortimentet i världen? Ja, vad vi vet så är det faktiskt väldigt unikt i världen detta. Och vi kommer ju till att sälja de här fröpåsarna i hela Norden på sikt. Nu ska vi visa en fröpåse förresten. Ja, men gör det. Du har dem med dig. Ja, här ser vi alltså de här fröpåsarna. Då har jag en morot harlekin och en härlig sallad som faktiskt heter fyra årstider. Och en av Saras absoluta favorita, kålen. Kalibos, precis. Eller hur? Absolut, den är så otroligt läcker. Ja. Både i smak och i färg och form och sådär. Mm. Och jag visade ju också den här gamla fröpåsen från 1938. Läser man på baksidan på den så står det att man kan övervintringså den i september. Och det är precis sånt som Sara faktiskt gör. Den övervintrade spenaten syns här bakom mig där. Ja. Ja, men superläcker. Så idag har vi en presskonferens, vi har berättat om det här samarbetet och mer kommer du att kunna följa i olika sociala kanaler. Och när finns det här fröutbudet i butik för alla att ta del av? Efter sommaren så kommer det till att dyka upp ute i trädgårdsfackhandelns butiker och då kommer de till att finnas alltså året om. För det här är, andra fröpåsar skickas ju tillbaka i returet och sådär och många klagar ju på det och bland annat Sara. Ja, yes. Men de finns alltså året om då ute i butiken. More to come. Nu är det en av dina kollegor, Ulf, som kliver i min spenat. Oj! Men detta tackar vi från mitt växthus. På återseende snart. Ha det fint. Hej då! Ja, hej då och tack!